aside from us. So då ska vi se, hörni, då är jag tillbaka och denna gång ska vi ut och åka i denna grymma M3. Det är en bil som har 19 tums M-performance-fälgar som är faktiskt bara några dagar, vad säger man, några dagar färska. Den här bilen är även utrustad med ett gäng performance-delar såsom kolfibervingen, gälarna, performance, M-performance, dubbelribbiga svarta M-performance-njurar. Inuti bilen så har han monterat en Alcantara eller mockaratt, M-performance såklart, och det är massa kolfiber lullull i den här, alltså den är fantastisk. Så jag tänker att vi snackar inte så mycket mer utan vi hoppar direkt in i den. Nu sitter jag i den här sjukt spännande bilen. Det är alltså en M3 F80. Den är original motormässigt. 431 häst och ungefär 550 newton. Väldigt liknande den tidigare årgången av M3. Men den här sägs vara betydligt snabbare än tidigare generation. En manuell låda också kan tilläggas. Så att efter lite, vad säger man, invändning så blir nog det här jäkligt bra också. Och jag märker ju direkt också att lik tidigare bilar med lite effekt att den har ju ork i botten alltså. Det här är ju raksexa dubbelturbo. Jag sitter och kör på det förinställda M1-läget som ägaren har ställt in och det är alltså sport på motorn med spjällen till avgasröret, de öppna. Komfort på det adaptiva chassit och komfort på styrningen. Som jag nämnt i tidigare filmer att jag föredrar att ha. Men som sagt, även chassit på komfort. För då ska den svälja mest gupp. Jag har en ny mygga och ett nytt, vad ska man säga, en ny app faktiskt. För att ta emot ljudet. Så förhoppningsvis så ska det inte vara lika spräckt som i förra videon. Wow! Och det här är alltså, det är ett original avgassystem med det som är utbytt är ett midpipe då, från märket Active Outwork. Och annars är det helt original. Men jag märker att det ska bli spännande att höra den här utifrån också. För att den låter härligt vad jag kan höra än så länge. Men inte för mycket. Och jag kan tänka mig att kör man med spjällen stängda då kommer jag inte märka av det. Hastighetsmätaren går fort uppåt och ja, den har ork. Och så när jag släppte gasen där, det var en acceleration på trean från 3000 varv ungefär. Och när jag släppte gasen så ja, den gav lite härligt smattrande. Men jag skulle inte, jag vet inte om jag ska kalla det för pops and bangs, det tycker jag inte, utan det var, jag vet inte. Är det en M3? Ja. Jo, som sagt, i och med att det är den manuella sexväxlade lådan istället för sjuväxlade dual clutch DCT:n. Och man kör i sportläget på motorn så förstår jag att den, eller har jag lärt mig att den revmatchar vid nedväxling, så går jag från sexan till femman så skickar den upp varven automatiskt. Då ligger man i sport plus så gör den inte det. Utan då får man jobba själv. I think I saw angels just walk by.
så. Ändrar om det adaptiva chassit till Sport Plus och ser om han blir så pass bångstyrig, tänkte jag säga. Gör sådana lätta gaspådrag. Det... Jag får verkligen ta och respektera kraften i den här, för att ja, det blir en annan känsla med den manuella lådan. Till det bra får jag verkligen säga, för att det är ju helt rätt bil att ha en manuell växellåda på. Just med Sport Plus-läget på dämpningen, det kan vara i huvudet, men det känns som man får på något sätt mer kontakt med vägen, eller i alla fall att den blir lite hårdare. Kanske till och med väldigt mycket hårdare. Men jäklar! Vilken glädje i den här bilen. Vilken glädje! Men jag har väldigt stor respekt för han. Det är mycket beroende på att dels känns bilen väldigt lätt. Den känns väldigt, väldigt lätt. Och sen den manuella lådan. Ja. Det ger en annan typ av känsla. Och nästan lite orolig för att gasa på andra växeln. För jag tror att den sticker. Eller... Men det är nog en väldigt förlåtande bil ändå. Men nej, ja. Sen är det ju mycket annans bil. Man vill inte göra någonting. För det här är någons kära ägodel. Och den här är fin. Den här är fantastiskt fin. Så att, ja. Det hade varit kul för mig, för jag har aldrig testat en tidigare generation med V8 då, M3. Så det har varit kul att jämföra, men de som har kört båda två, och även ägaren till den här har ju kört M3 E92. Och han säger att det är en väldig skillnad. Och ja, men det hade varit kul att testa. Så är det någon där ute som sitter på en M3 E92 eller E90? Eller om du har byggt en E91 för all del. Men hör av er. Då ska vi se, hörni, jag är dessvärre klar för den här gången, ska jag säga. Det har varit en fantastisk tur med den här bilen. Stort tack till Henrik som har valt att låna ut den här bilen och låta mig testa den. Det är en fantastisk bil på alla sätt och vis, alltså. Jag menar, all den uppgradering som har gjorts med bilen, allt ifrån det här midpipet som gör att ljudet blir helt sagolikt, till performance-delarna, performance-ratten, det är ja, allt i ett, alltså. Men jag tycker att ni ska göra som så att ni går in och följer Henrik när han lägger ut sin bil. Det är alltså Jasmarina F80 på Instagram i ett ord. Gå in och följ honom så får ni se mer av bilen. Det var väl allt för idag, känner jag. Så ses vi i nästa video, hörni.